Louise, berätta lite grann om projektet. Det är en sajt för reseintresserade, va? Precis. Så där. Mm. Nu var det lite bättre. Lite bättre, ja. Ja. Ja, absolut. Tack. Desly är en medlemsklubb på nätet som har tidsbegränsade rabatterade erbjudanden på framförallt 4- och 5-stjärniga hotell i Sverige och runt om i världen. Hur kom ni på den idén? Vi är 4 stycken som har grundat bolaget. Mm. Och vi älskar att resa. Och vårt intresse för att resa, det började väldigt tidigt. Men i unga år så var det så här att vi kunde tänka oss att bo på en parkbänk eller vandrarhem. Men nu när vi blev lite äldre och fortfarande snåla som vi var då, så vill vi bo finare, men vi ville inte att det skulle kosta skjortan. Mm. Och det var det som då fick oss att bilda bolaget Desly. Mm. Och där startade det? Vi lanserade tjänsten i januari 2011. Och sen så själva idén och påbörjandet av det började vi med sommaren 2011. Hur har det gått? Ja, det har ju hållit på något år nu då. Jajamän, vi har funnits i ett och ett halvt år blir det ungefär. Mm. Vi finns idag på 4 marknader och just nu faktiskt på väg in i ytterligare marknader. Vi växer så det knakar och har haft partners med de favorithotell som vi bara kunde drömma om i början. Så att det har varit väldigt kul. Tjänar ni några pengar då? Vi tjänar pengar, men vi är fortfarande i tillväxt. Men det går åt rätt håll, helt enkelt. Det ökar för varje månad. Mm. Det är ju en liten nisch som jag tror att man kan... Jag kan verkligen känna, jag tycker det där funkar perfekt för mig att få liksom bo på lyxiga hotell billigt. Men är det... hur stor är den marknaden liksom? Det är många som ändå springer på pris och då är ni på den marknaden såklart. Och det finns det här e-postmodellen som ni ändå kör ganska mycket med och skicka ut. Har ni liksom finslipande det där eller funkar det? Det gör vi definitivt. Mm. Och som du säger, du får mejl från Louise på Desly ganska ofta. Det kanske är fler här inne som får. Ja. Vi jobbar hela tiden med att förbättra och jobba med kommunikation i olika kanaler. Slipa på våra e-postutskick, vad det är för erbjudande som säljer. Vi blir bättre och bättre för varje vecka som går. Det här tidsbegränsade erbjudanden är också någonting som ju, ni jobbar mycket med, att det liksom gäller under en period där de kommer in som erbjudanden och så kan man se vilka som är på gång och så tar de slut sen. Det finns ett fönster liksom. Kan det bli frustrationsmoment hos kunderna eller är det någonting som ökar konverteringen snarare avsluten? Framförallt så triggar det ju till köp. Det kanske snarare frustrerar oss som jobbar, för folk kommer i efterhand. Åh, det där grymma erbjudandet, kan jag få boka det nu i efterhand? Nej, utan det var för sent då. Så att man måste vara liksom snabb på att boka när det väl finns på sajten. Hur jobbar ni med hotellen? Är det så att ni har en direkt dialog eller finns det någon sorts liksom nätverk bakom som ni kan jobba med? Vi har jobbat upp kontakter med hotellen helt själva. Vi har fantastiska personer som sitter och jobbar med våra hotell. Och i början faktiskt så satt jag hemma och ringde i mjukisbrallor till hotell innan vi hade varken medlemmar, en hemsida eller någonting. Kunde ingenting om branschen. När de snackade om nyckeltal så var jag som en fågelholk. Men vi var väldigt öppna med det. Och det gjorde också att vi har fått väldigt bra kontakt med hotell och vi har jättemånga återkommande kampanjer med hotell och väldigt bra relationer helt enkelt. Hur tjänar ni pengar? Vi jobbar med en provisionsbaserad modell, så att vi tjänar då på att folk handlar, så jag tycker ni ska bli medlemmar för Desly. Så det är på samma sätt som den här Let's Deal och de här, alltså Groupon, där man på något sätt får, man sänker priset från hotellet och sen så får ni ändå en liten del av kakan och så får de kunder. Är det så det funkar? Så kan man säga att det funkar ju, precis. Och vi jobbar ju renodlat med hotell och vi kan branschen som sådan. Vi är noga med kvalitetssäkra så att vi jobbar med 4- och 5-stjärniga hotell och det ska inte bara vara en deal utan det ska också vara en upplevelse och det ska vara trevligt och bra att bo på hotellet. Med tittar på entreprenörskapet och att bygga en företag idag och jobba på webben och sådär. Vad har varit de största utmaningarna under det här året, ett och ett halvt året? Skulle man säga, om man tittar då på att driva bolag som inte är lönsamt direkt, så är det ju det här nödvändiga ontet att ragga kapital. Det är någonting som har varit en utmaning och som inte är så roligt egentligen. Förlåt alla riskkapitalister som finns, men det är liksom ett nödvändigt ont. Mm. Så det har varit en utmaning att man liksom måste lägga tiden på det.
Sen också det här att växa och synas med sin tjänst, att växa viralt är ganska 2009, om man säger så. Man måste satsa pengar och jobba med marknadsföring, hitta kreativa lösningar, helt enkelt. Så vi har jobbat med GP, Dagens Nyheter, och försökt att hitta kreativa sätt att få in medlemmar med få medel, helt enkelt. Vad har det varit det roligaste då? Det roligaste har varit när det kom ett mejl med det står kvitto. Då har alla bokat, så får jag en kopia in i min mejlkorg. Det är fantastiskt kul, alla ådrar. När vi fått feedback från våra medlemmar, vi har fått jättemycket positiv feedback från medlemmar som varit ute och rest. Våra fantastiska kollegor, vi har byggt ett jättebra team som har tagit SLE dit det är idag. Så att, det är sjukt mycket roliga saker som har hänt. Men just där att se ens bolag växa, medlemsinflöde, när vi får de hotell vi har liksom suktat efter, kontaktar oss. Vi pratar mycket om finanskris och så nu, att det är liksom kärva tider och sådär. Hur ser du på det? Är det en bra tid att starta eller en dålig tid att starta bolag? Alltså det är väl alltid en utmaning att starta bolag. Man måste ändå alltid kämpa lika mycket. Så att, på sätt och vis, när vi startade och jag sa upp mig från mitt jobb. Vad gjorde du innan? Jag var konsultchef på ett ganska stort IT-företag. Mm. Med en trygg inkomst och sa upp mig, och jag hade ingen lön utan min man fick finansiera mig, helt enkelt. Och då var det ju bra tider med den tjänsten vi har, för att då behöver även hotellen hjälp med att fylla sina rum, så att säga. Så att starta bolag, det är alltid en utmaning oavsett tid, skulle jag tro. Mm. Vi ska ta upp nästa entreprenör, så kan vi prata lite grann gemensamt om utmaningarna. Amer, kan inte du komma fram? Ska vi se, och ge honom en varm applåd också. Tja. Välkommen hit. Tack. Berätta, vem är du? Amer Mohammed heter jag. VD och en av grundarna för Healthy Heroes. Healthy Heroes, det låter ju coolare än mycket annat. Berätta lite kort, vad är det? Det är en träningsapp som går ut på att man ska bygga en spelkaraktär med hjälp av riktig träning. Mm. Så om du typ går till gymmet, då blir han starkare. Om du joggar, då blir han uthålligare. Så genom att man tränar själv så kan man bygga på fysiken och sin spelkaraktär? Ja, exakt. Och då knyter man ihop det då med de andra spel, eller hur funkar det? Ja, tanken så småningom sen, det är att man ska kunna bygga spel på vår plattform. Okej. Okay. Hur kom du på den idén då? Det låter väl lite mer crazy, ärligt talat. Vad för något? Själva plattformen, eller? Ja, men nej, men den här idén av att knyta ihop spelvärlden med tränings- och hälsotrenden. Alltså, i ärlighetens namn så gjorde jag det mest för att jag ville gå ner i vikt. Ja, men det var... Ja, det var mest därför. Min fru klagade ganska mycket och sånt där. Och jag spelade World of Warcraft tidigare. Okej, så du behövde komma igång med träningen och tyckte att det var en bra idé då? Ja. Mm. Och hur insåg du att det var en affärsidé då? Initialt så, när vi gjorde det här, så var vi bara några hundra personer som använde tjänsten. Sen blev vi allt fler och fler. Idag är vi ungefär 10 000 användare. Och då behövs det lite kapital för att hålla igång allting. Och i och med att man måste ta in lite kapital, vilket är extremt svårt i det här landet, så måste man då kunna visa att man kan tjäna pengar på det här. Och då kom vi på lite coola sätt att tjäna pengar på. Berätta lite kort, hur ser affärsidén här, affärsmodellen ut? Den första frågan vi får av våra användare, det är hur kan man anpassa sin karaktär? Så de vill köpa lite så här bling och solglasögon och kepsar och sådana saker till sin karaktär. Så det är ett sätt. Sen det andra stora sättet, det är vi har sådana här uppdrag i spelet man ska klara av. Jogga 10 gånger eller spela bowling 15 gånger eller vad det nu kan vara. Och de här uppdragen kan man då sponsra. Stadium till exempel kan gå in och ge en liten rabatt på själva uppdraget om du låser upp den och så vidare. Så det finns någon sorts tilläggstjänster till den här appen som då gör att man kan göra det lite roligare, lite mer levande då? Ja, det är det som gäller poängen då. Det är motivation. Mm. Och just nu så fokuserar vi inte alls på att tjäna pengar. Hur länge har ni kört? Hur länge har ni hållit på? Vi började bygga det här. Jag är ensam programmerare, så jag började programmera det här förra året i augusti. Sen var det klart i april, så vi lanserar publikt i april.
Och vänta, på den här resan, på den här tiden så har ni fått, sorry, många användare, så att det var? Från april till idag så har vi vuxit från ungefär 700 till 10 000. Och de finns, var då? I Sverige eller? Mestadels i Göteborg, för att GP skrev en artikel om oss. Okay. Och då bara sköt upp. Men det är 85% i Sverige och resten är utomlands. Malaysia och Frankrike och allt vad det nu är. Mm. Men nu konkurrerar ni i dagsläget en del med Runkeeper och den typen av appar då, eller? Ja, fast Runkeeper har inte det här roliga som vi har. Det är mest därför. Nej. Hur, och det här var, bakgrunden var ju uppenbart att det inte handlade om att tjäna pengar. Vad gjorde du innan? Konsult, som systemarkitekt. Jag har varit programmerare i 15 år. Så. Mm. Vad har varit det mest spännande under det här året när jag byggt det här? Det som är mest spännande är att folk använder skiten. det trodde jag aldrig. Du gjorde det lite grann för din egen skull så att säga. Men, ja. Men, ja. Så det så mellan oss två då. Så. Jag lovar att inte berätta för honom. Den versionen som vi har ute just nu, den är riktigt dålig, jag fattar inte hur. Så vi ska släppa en update om 2 veckor ungefär. Så det. Men hur ser planen ut framöver? För det känns som en kul grej ändå, väldigt spännande idé ju. Ja, alltså planen är, alltså det enda jag bryr mig om, det är användarna. Så jag fokuserar väldigt, väldigt mycket på att användarna ska älska produkten. Och det clashar inte alltid med nuvarande investerare och investerare som vill in. Därför de vill se att man kan tjäna pengar, men jag brukar dissa dem rätt så hårt. Vad, för vilka, har ni någon riskkapital just nu så att ni har investerat? Ja, vi har blivit finansierade av Chalmers. Mm. Innovation Seed Fund eller Affiliate, jag vet inte riktigt vad de heter. Chalmers Innovation och sen vet jag inte de två sista. Nej. De har olika namn. Men det känns som att ni har en del intressanta samtal när ni pratar om finansieringsfrågorna då. Ja, jag var förra veckan i Stockholm var jag och träffade en del riskkapitalbolag. Mm. Sen skulle jag träffa den här veckan också, men fan, jag har inte jobbat typ på 4 dagar så jag måste beta av lite saker innan lanseringen och sen ska jag upp igen till Stockholm och träffa fler. Vad, hur ser planen ut framöver? Ni håller på med en ny version av tjänsten och sådär. Och, är det som, så här, finns det någon strategisk plan? Det låter lite grann så att man bygger lite grann efterhand. Eller? Nej, alltså, gör man något man älskar, då behöver man inte ta det så jävla allvarligt. Alltså, jag menar, det är ingen jävla hjärt- och lungräddningsmaskin. Det är bara en app. Det är bara att testa och se vad som funkar och inte funkar. Mm. Spännande. Vi ska låta Louise fundera på vad du tycker om den här idén. Så ska vi ta och få lite feedback på det sen. Jätteroligt. Och så tar vi Jonathan också som är vår sista entreprenör. Välkommen upp Jonathan, en applåd. Mm. Välkommen Jonathan. Tack så mycket. Då har vi samma fråga till dig. Vem är du? Ja, jag heter Jonathan Redvik. Jag är vd och grundare för Appland. Mm. Och Appland, vad gör det? Eller ni? Vi, Dagens Industri skrev att vi utmanar Google. Well. Jag ska vara lite noggrannare. Vi bygger en App Store, precis som Google och Apple gör. Men vi gör den för teleoperatörer egentligen, som har kommit lite snett i den här nya världen nu när telefonen blir en dator på riktigt och de äger inte sin kund på samma sätt som de gjorde förut. Och då har vi Telia Sonera och Tre har vi skrivit ett partneravtal med för ett halvår sedan ungefär och provkör den i Sverige just nu. Vad... Såg ni problemet? Alltså, det fanns en lucka på marknaden, kände ni? Eller vad var bakgrunden till själva idén? Alltså det finns många luckor, tycker jag, speciellt i Android-systemet. För konsumenter är det väldigt komplicerat att registrera och betala. Det är extremt mycket appar, svårt att hitta rätt. Appföretagen har väldigt svårt med synlighet. Det är väldigt mycket appar, svårt att synas i den, svårt att marknadsföra dem, även digitala medier. Operatörerna som så kommer väldigt snett och behöver på något sätt ta sig in i den här innehållsvärlden och hitta nya sätt att kommunicera med sina kunder. Så vi har kört med Telia och Tre nu att de ger ut köpappar gratis till kunder de tycker om och sådär. Mm. Vad gjorde du innan? Jag var chef på Ericsson i 15 år och jobbade med 3G och 4G-utveckling i Japan och USA framförallt. Och vad fick du att överge det då? Det var väldigt roligt, men jag hade drivit upp ett par organisationer inom Ericsson och kände väl att jag skulle vilja prova att
göra det själv. Mm. Hur går det? Ja, men det går bra. Vi är 10 personer nu, så det är fortfarande ett litet företag. Håll på 1,5 år. Men vi är färdiga i Sverige nu och vi har börjat prata med 15 operatörer runt om i Europa framförallt. Mm. Ni känner att det börjar finnas en intresse från operatörerna. Hur är det från slutkunderna? Det ger dem väldigt stora fördelar. Det blir väldigt mycket enklare än Google-systemet. Mycket beroende på att det gäller att komma ihåg att operatören är den som först vet identiteten på människor. Det går att utnyttja mycket. Mm. Operatörerna i min värld är ju lite en del av, jag brukar ibland formulera som att de är snarare en del av problemet än en del av lösningen, så att säga. Man förstår. Där operatörerna ju ibland vill vara lite gatekeepers och sådär. Hur ser du på det? Jag tror att de kommer ändra sig. Jag tror att de kommer inse att det går inte att försöka stänga ute den här typen av nya tjänster som konkurrerar lite med deras traditionella sätt att tjäna pengar på. Utan de måste ge sig in i den världen och konkurrera på lika villkor med de här små och snabba internetföretagen. Mm. De inser det, tror jag. Jag bad ju er, jag vet inte om ni har lyckats mycket ni läst på så innan, men ni har hört lite grann av historierna här, va? Och vore det kul att höra era respektive entreprenörs feedback på de olika idéerna. Jonathan, har du sagt tillbaka och lyssnade på Louise och Amer? Vad tänkte du då, Louise, först? Ja, vad olika de var i sin inställning till det här. Jag var inne faktiskt igår kväll och provade båda tjänsterna och så här. Jag tycker det ser väldigt bra ut. Väldigt kul att träffa folk som brinner för entreprenörskap och så där. Vi pratade lite innan här. Ja, men, ja, just det. Men vad tycker du om idén? Vi tar Louise först. Vad tror du? Tror du att den idén är liksom... De har ju tagit en twist liksom på deal-grejen. Jag satt ihop med Let's Deal-företaget, så jag känner dem ganska väl. Så de har gjort en twist på det här med dealar som jag tror tillför något. Mm. Jag tror det är bra. Jag tror det här fungerar. Vad tror du om Amr då? Ja, det tror jag inte funkar. Jo, det är klart att det gör. Det här, jag tror att det här är ju framtiden. Så det är klart att det här kommer att utvecklas. Det här konceptet att träna och att spela ihop är framtiden. Sen exakt hur det ser ut och så där, det kan man ju gissa bara. Men det konceptet, det här får stanna. Det tror jag. Louise, när du visste att du skulle komma hit med Amer och med Jonathan, vad tänkte du då? Amer och jag har ju träffats för länge sedan, mm, när ni började med idén. Mm. Och då sa jag, grym idé, men jag har inte testat den än faktiskt. Jag har inte tränat, men jag tycker faktiskt jättespännande att göra en sån twist på det. Mm. Med lite lek i, för det är inte så himla roligt att träna faktiskt. Tycker inte jag heller. Nej, det är ju inte det. Nej. Så att, ja, men jag gillar det och jag har gillat det från första början. Mm. Så det kanske är dags för mig att sluta ha en ursäkt nu och komma igång och träna helt enkelt. Vad tänker du om Appland då? Där kände jag igen mig just när jag läste artikeln om dig i GP när du hade letat appar till din dotter, tror jag det var. 2,5 veckor skulle du ta och leta igenom alla. Det kände jag, men det är klockrent att hitta någonting där man kan sålla snabbare och lite mer struktur på det. Så att, ja, jag gillar den också. Kan inte säga något annat. Jag tänkte på det som Amr sa också, det här med att verkligen älska och brinna för sin grej. Liksom. Hur mycket känner du att det finns liksom kärlek och passion för idén och hur långt skulle du vilja liksom, tänka kompromissa mot riskkapitalisterna eller investerarna? De är ju så jobbiga så sett. Det finns typ inget riskkapital i Sverige idag, känns det som. Det finns kapital, men det är inte så många som tar risken. Så där har man en väldig utmaning. Vi har jättemånga gånger träffat riskkapitalister och säger grymt team, bra idé, men det är lite för tidiga. Så där, till slut går det. Vi jobbar ju också med Chalmers Innovation Seed Fund. Och det blir faktiskt färre och färre som finns i det här tidiga segmentet. Men det är klart att man får kämpa och vi har ju bråkat några gånger sådär och stångats och varit arga och legat på nätterna och ondgjort oss över att de kan vara lite bättre än de här riskkapitalisterna. Mm. Min man är också med och driver bolaget då, så att vi, ja, det följer med ända in i sängkammaren kan man säga. Inte riskkapitalister kanske? Nej, inte riskkapitalister. Det var därför vi fick så bra värdering på bolaget. Jonathan, vad tänker du när du hör Amr ändå som liksom brinner för sin produkt mycket mer än han brinner för affären? Ja, det är ju härligt. Det är bra. Det är väl, alltså, vi är väl alla olika på det
sättet. Jag tycker väl det är bra att man gör sin grej. Sådär. Sen är det viktigt att man inte missförstår mig nu. Nej, det gör vi inte. Jag vet, jag har planer på hur man ska tjäna pengar på det här. Men det är inte det man ska fokusera på. För att om man fokuserar på att tjäna pengar, då kommer man aldrig tjäna några pengar. Jag tror du helt rätt. Jag tror att det är verkligen mycket så att man, det här engagemanget till själva kärnprodukten och användarna är... Eller vad tror du? Absolut, användarna måste ligga i fokus. Man måste hela tiden fånga dem. Annars spelar det ingen roll vad man håller på med. Det är nummer ett hela tiden. Louise, hur mycket jobbar ni med feedback från kunderna? Mycket. Vi gör undersökningar och vi tar till oss när vi får mejl. Vi får både när folk är positiva, men också när man har kanske tyckt att ah, men det här och det här kan bli bättre. Så försöker vi hela tiden iterera och anpassa. För att det är faktiskt medlemmarna som är våran kund. Och de är viktigast för oss. Så vi jobbar grymt mycket med kundvård. På julafton svarar vi telefon till exempel. Mm. Och hela tiden försöka förbättra vår tjänst utifrån vad vi får för feedback. För, ja, men det måste ändå vara en svår avvägning att man själv har ett engagemang och man känner för sin egen produkt. Men alltså har man dessutom massa slutanvändare som... Vi lyssnade på Notch-historien igår, det kanske inte var här då, men som jag har utvecklat Minecraft. Och det här med växelspelet mellan att lyssna och ändå ta täten och leda produktutvecklingen måste ju vara en svår avvägning. Ja, alltså det är inte alltid så lätt. Jag menar, när man ska kolla på sina användare och se vad de vill ha, då ska man inte fråga dem saker som till exempel att... ska jag ha den knappen här borta eller ska jag visa den här bilden här? Eller om man ska diskutera sånt då kommer man aldrig komma till skott. Utan det är mer på konceptnivå. Vad tycker ni om det här? Sen tar man sin vision och implementerar det. Man tar inte användarens vision för de har ingen när det gäller just det. Men då skulle man vara rätt så skeptisk till såna här undersökningar som poppar upp i ansiktet på en. Vad tycker du om designen på våran eller menyerna på våran sajt, va? Ja, vi har aldrig använt något sånt. Det kommer vi nog aldrig göra heller. Nej. Vad känner ni? Vad tänker du med feedback från kunderna, både operatörerna och mejlen? Det finns ett företag som heter Tweaky här i Göteborg som kör digitala användartester. De spelar egentligen in, de sitter hemma och så spelas det in på film och så får vi de här videorna levererade till oss. Och så ser vi vad de inte förstod och så försöker vi att justera det. Vad tycker ni om entreprenörskapet är stort i Sverige idag? Är det fler som borde liksom dra igång eget? Vad tycker du, Amer? Inte? Nej. Alltså, jag vet inte vad de försöker lära ut. Det finns ju sådana entreprenörskurser, tror jag. Ja. Jag fattar inte. Vad ska man lära ut? Alltså, vad då? Alltså, här öppnar man företag, eller? Jag förstår inte riktigt. Jag vet inte om de inser hur fucking svårt det är. Alltså det är inte bara att fylla i en blankett och så kommer någon ner i pengar och så har du lön. Det är inte så det fungerar. Nej, förstås, det är det ju inte. Men det är som att utbilda någon med kreativitet. Jag menar, antingen har man det eller så har man det inte. Det är inget man kan utbilda. Nej, jag förstår vad du menar. Jag kan tycka att det finns något väldigt tilltalande i att man har sin egen agenda och gör vad man själv vill och inte vara en del av någon annans agenda. Ja, alltså göra vad man själv vill, men det funkar ju bara till en viss nivå. Sen måste man ju betala räkningar och sånt där. Ja, det är ju så. Det är ju så. Tyvärr. Louise, vad tänker du? Har du någonsin ångrat att du drog igång det här projektet? Nej, det har jag inte gjort, men jag har haft skit mycket ångest och sådär. Och skit roligt också. Mm. Men mycket grubblerier och sådär. Men det som du säger, det är skitsvårt. Och man pratar om att fler måste starta bolag och framförallt kvinnor. Jag är kvinna som ni kanske ser, men jag har faktiskt inte sett någon skillnad från liksom politikers håll eller sådär att jag skulle ha större fördel för att starta bolag. Det är tufft, men det är jäkligt kul. Och det är kul att liksom få vara med och bestämma och påverka själv och lite sådana saker. Mm. Jonathan, jag skulle ge ett råd till publiken här som får ändå gå och tänka tanken att jag borde starta själv. Vad skulle du säga till dem först och främst? Ja, det första är väl gör det. Det är inte så komplicerat. Alltså, jo, men kasta er ut i vattnet och lär er att simma när ni är där. Det är väl så man ska göra det. Mm. Liksom, jag planerar, analysera och alltihopa, men sitt inte och vänta för länge, utan kasta er ut och så kör. Ja, men om du ändå gett någon sorts råd till dem som ändå skulle vilja dra igång något eget, vad skulle det vara i så fall? Det skulle vara att, som du säger, var inte så fega. Det är många som är extremt fega och jag vet inte riktigt varför, men ni säger ju själva att jag är inte svensk, obviously.
Det är väl någon svensk mentalitet om att man ska vara försiktig och inte synas för mycket. Fuck det där, kör över alla som står i vägen. Mm. Det är det enda sättet att klara sig på. Helt rätt. Louise, ett enda råd till publiken här som vill dra igång. Som vi började sälja direkt. Alltså lyfte livren och satt och ringde, fick ställa klockan, satt och svettades hemma, ringde och försökte sälja in konceptet från dag ett. Fick jättemycket feedback, kunde ingenting som sagt, men det gjorde att vi också kunde utveckla och anpassa tjänsten från början. Mm. Spännande. Vi ska höra, Fredrik eller Johan, har vi någonting från Twitter som skulle vara relevant för diskussionen här? Ja, det har kommit faktiskt en fråga till Jonathan på Appland, varför ni inte har en mobilanpassad sajt när ni riktar er till mobilanvändarna. Ja, det är jättebra. Det är ju så att Google har ganska många fler programmerare än vad vi har, så att vi har inte riktigt möjlighet att göra allt i parallellt. Det är faktiskt så att det finns redan en responsive web, men den ligger inte releasad än. Men jag tror att kanske fredag nästa vecka eller nästnästa kommer bli jättesnyggt. Kan man köra med tablet, man kan lägga den ner, ställa den upp, allt flyttas runt och bli jättesnyggt. Så gå in nästa fredag på appland.se. Bra. Något mer? Nej, det är bra. Perfekt. Vet ni vad? Då tycker vi ger de här tre inte bara en varm applåd utan också lite lyckönskningar för framtiden och att det går riktigt, riktigt bra för er. Mm. Tack.